Välkommen till dagens video. Nu ska vi försöka gissa loggan. Okej, och vi ses inne i gamet. Just det. Jag förklarar med den här snubben här sen. Ja. Okej, vi bara går igenom detta fort. Jag vet inte. Okej. För man hör seriöst hur du låter. Kom! Gå igenom. Gissa. Det är fel. Inte jag heller. Det är därför vi ska Där. Va? Det sätter bara. Vet inte. Men respawna bara. Men vet inte vad respawna nu också. Du vet gå ut ur game. Precis innan man går ut så står det. Eller vänta, nej det är på. Du vet menu eller det är de här tre strecken. Okej, vi kan se vem som kan först klara. Ja, jag tror att det är den här faktiskt. Vad är det här ens? Va? Alltså, men vet ni vilken logga det är? Hur ska jag veta att det inte... Just det, men undrar vem det här är? Har ni hört Digger Act och I got married a long time ago med videon på min kanal som är så. Det är han som cyklade på cykeln. Alltså jag kommer vänta på det nu för att jag kommer inte klara. Alltså det här. Ja. Och. Mamma mia pizzeria. En boll. Digger. I got mad. No, come on go. Digger. Nej. Bollen. Du får inte åka iväg. Land. Jag börjar göra det här för att få bollen härifrån alltså. Jag är bäst på flaggor i klassen så jag vill bara göra flaggor nu. Är du klart det snart? Majs är klar, en ris. Tack, jag hör, du är där, men hur långt är du kvar? Ser du? Majs är... Bra, kom. Vi gör flaggor nu. Det är jag svinbra på. Kolla bara. Kolla, jag ska pusha flaggor alltså. Den här är bra lätt för ny. Det är den här. Vänta, det är lätt. Lurig, men det är den lätt. Hur är den här? Bra. Och så går det där den lilla störjungen och bara tar. Den här är lätt. Oj, jag insåg en dum sak. Den här borde du kunna. Just det här är Argentina. Det här är Marocko. Japan. Jag kan vara några för flaggor. Litauen. Tyskland. Brasilien, Sydkorea, Kanada. Gaming då, det är kul. Gaming. Åh, hur ska vi kunna... Det är den här tror jag, för att den är lite mer Uno.
Vad är nästa här? Det där är ett... den här var klurig, jag tror. Och det här är ju lätterna. Jag kollar bara på hans ansikte en gång. Nintendo är det väl. Så mycket vet jag. Pokémon. Det här var ju lätt. Det här är bara att kolla på bollen. Minecraft, hoppas du kan. Annars är du kanske inte bäst på Minecraft i världen. Va? Det var bra av dig. Tack. Den här kan jag. Jag har The Sims. Ja. Vad är det här? Clash Clown. Det borde vara blått. Det är här borta. Du är ganska långt bort. Du kan väl Super Mario? Annars är det faktiskt synd. Ta R. Bara vanligt R. Oj, bra. Men den här kan, den här får du kunna, det här är svenskt. En riktigt svennegame, bra. Den här, svart är alltid vinner. Bra. Vad är det här? Det här är lite lätt ändå. Lego. Okej, okay. Lego är inte ett spel, men okej. Floating, cars. Så nej, vi går, här är film. Nej, film, vi tar filmen, för jag kan inte... Jo, men jag kan inte Cars, vi måste lite rättvis ändå. Filmer kan väl du ändå? Okej, den här kan vi... Bro, vet inte Batman ens. Det är bara så bebismärkena ser ut. Det är något med detaljerna här. Det är något med detaljerna, det är ju det där. Ja, den här kan jag faktiskt. Jag har kollat på, inte på den serien, så jag visste inte. Vilken? Skeletten. Jag tar en. Fel. Tack, det var bara färgen lite grann. The Simpsons, den är inte supersvår. Det är ju den. Bara ta den med mun, fattar du väl? Ta den läskare. Men, ta den silvrige då. Bara... Shrek, nu får du visa att du kan Shrek. Alltså varför tror jag... Ja men bro, du skojar. Men bro, vet inte vad IT är. MC-arier och filmer. Har inte du kollat på IT? Förklarar inte. Men du hade fel på IT. Ja, men nu skulle jag kunna visa att du är en icke-nördig. Alltså, eller med att du inte... Hålla på IT, alltså. Det är sorgligt. Men.
Oh my god, tänk om vi hade fått en score på det. Tänk om vi bara gick slumpig så här i alla det. Tack. Pip, sop. Pip, pip, lip. En har en cool man. Bra! Det här borde du kunna. Ska det här föreställa tro? Ska det föreställa tro, sur eller vad det? Gör ska det. Eller vänta, vänta, what the? Varför ska det föreställa tro, sur? Det här var lätt. Man kollar, man ser på handen. Förklara detta. Så. XP! Bra. Okej, vi ska försöka göra alla på den här rundan. MCM bara på göra ett. Ja. Den här är rör. Va? Slice tur. Hade inte vi den här loggan för 5 sekunder sedan? Vad är... Ja. Hemligt är lätt. Alltså bra. Där är det fel. Där! Mat! Ja, okej. Okay. Vi struntar i kar, för det kommer Okej. Okay. Vad Subway. Jag äter aldrig på Subway, jag aldrig äter på Subway. Alltså, joker eller joker, alltså. Pizza eller pizza hat. Sui, sui. Griffin, griffin. Trakna, trakna. Alltså, jag lärt mig att mat måste vara grön för det ska bli populärt. Trocadero, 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 trocadero. Det här är inte ens mat. Det ska vara rött eller? Vänta, jag kan inte 7-up. Ja, men det är en ikon. Okej. Nej! Okej, vi kör kvar A. Sen I. Kommer ändå ganska långt. Jag vet. Men du lämnar inte mig, alltså. Du verkligen, om du vet vad här så är det skumt, alltså. Åh, det här är lätt. Alltså, du lämnar inte mig. Alltså. Fel. Hörrni, det är så här det slutar. Digge digge rektor och lämnade mig. Tack för att ni har kollat. Ses i nästa video.
Renegade Raider, Renegade Raider, Renegade Raider. Renegade Raider, Renegade Raider, Renegade Raider. Renegade Raider, Renegade Raider.